Margo Rito. Hej då. Hej. Hur mår du? Jo, det är okej. Jag är lite stressad bara. Tja. Nej. Hur har det gått? Det går väl bra, tror jag. Ta lite tårta. Ja, schysst. Det är så gott en sån här smaskig tårta. Ja, premiär allt. Ja, visst. Ja, vi är alltså hemma hos Ingela Agard nu. För hon är inte hemma på en hel vecka. Eller, vad är det? Nej, 6 veckor. Ja, just det. Vill du ha någon soda? Gärna. Så vi är hemma hos henne, för hon är borta och gör ett tv-program som heter Hemma. Men hon är alltså inte hemma, för det är vi som är här. Här har vi hängt upp såna skynken på väggarna för att dölja tapeterna, för de var inte så fina, kan vi säga. Nej, det var sån här. Såna här gråa svanar med knorkiga skärta, jättefula. Nej, det är det kanske inte. Fula tapeter brukar annars vara ett tecken på dålig smak, men vi hoppas att det inte är hon. Man kan alltid hoppas. Mm. Vi kanske, medan vi tittar på tårta, ska se en film. Vad tycker du? En tysk film som handlar om lysrör. Bra. Mm. Hör ni hur lysrören surrar? Aj! Jag får så ont i huvudet! Hallå! Tyst! Det var någon som svarade. Hallå! Jag tror det är någon som ropar på mig på andra sidan bergen. Hallå! Hallå! Jag har fallit! Jag ska ta dig, din jävel! Nu ska jag slakta dig! Slakta kameran! Daniel, de där tyska lysrören, de är jättebra ju. Ja. Kolla bara. Ja visst, det är snyggt ljus. Jag tror de gör dem i Oberstdorf. Är det? Ja, det är starkt, det är jättebra ju, tycker jag. Vi kan släcka, det kan bli varmt och man kan bli solbränd lite grann. Ja, det kan bli jobbigt. Ja, om ni inte har förstått det, så är det här alltså det första programmet i en serie av 6. Och vi ska ha tema i varje program. Mm, just det. Det första handlar lite grann om cyklar. Vi ska kolla när jag tar upp min cykel. Jag ska ta ut cykeln nu. Nej, jag ska erkänna, jag hade gjort det här i förväg. Jag hade preparerat så skivna skrämmande ut, men det gick inte så bra som jag tänkte. Vi väntar med det. Jag ska lägga tillbaka den.
det är väldigt viktigt att man har en bra pump också. Det har jag, tycker jag att jag har faktiskt. Det här är en pump som kommer från ett annat land. Som börjar på T. Lukas. Men titta, han verkar inte vilja ha riktigt. Hepp, ja. Nej. De har en ganska trevlig cykeltur här. Faktiskt. Men, tycker att när man cyklar så ska man liksom verkligen cykla. Man säger. Kanske undrar vad jag menar, men man ska inte tänka så mycket när man cyklar. Man ska bara, ungefär som man andas, ska man låta pedalerna bara gå liksom. Bara cykla, bara känna. Bara ut och titta på allting, på hästar, på himlen, månen och solen, alla träden. Alla fåglar. En hackspett hörde jag tidigare. En tofsvipa hörde jag också. Kokoa i kärret där borta. En enkelbeckasin. Såg jag förra året, inte i år. Den har inte varit här än, nej. Men den kommer säkert. Hallå, kan någon hjälp? Det blir ju bajs här då. Men då är det liksom inte samma sak att cykla. Då kan man lika gärna åka bil, tycker jag, om man låter bli och cykla. För att verkligen cykla. Sen de där mopedgalningarna, de kan man ju både ha och mista. Och kvävs i halsen och avgaserna när du kör. Min är ju helt, så det fanns inget att laga på den. Okej. Ja, men det får du gärna göra. Du är rätt bra på sånt där. Ja. Man lär sig. Sen så har jag den här kavajen som jag inte gärna vill smutsa ner eller. Ja. Det är lika, det får du gärna göra. Jag har den här tröjan.
Jag vet inte så mycket om den blir smutsig. Jag har en likadan till hemma. Okej. Det här däcket alltså, det har du haft rätt länge då. Det fanns på när jag fick den. Jag har med ett nytt däck till dig som du ska få mig, som jag ska byta till. Och då kommer du också få, där är det som exploderat, en cykelslang. Cykelslang heter det? Ja. Du, jag kommer ihåg när jag fick min första cykel själv. Då bodde vi i ett trevåningshus, så hade jag hade cykeln längst ner i källaren. Men den blev stulen en natt. Och sen var det några killar som hade sett cykeln några kvarter bort. Men jag gick aldrig bort och kollade, för jag ville egentligen ha en större cykel. Så jag lät det bero tills jag fick en större cykel. Har du en skiftnyckel? Jag fick det till slut. En skiftnyckel? Ja, visst. Jag sa ju förut att jag skulle ha den i fickan här. Ja, jag måste ta bort. Jag var lite orolig att du hade glömt den. Nej. Kan vi inte kolla på en reklamfilm? Ja, det är jättebra det tycker jag. Kan jag inte köra någon sån här Roy Andersson reklam? Har vi det? Jag tror inte vi har något på honom, men vi har en film med hans okände bror, Frank Andersson. Jättebra. Hej, nu är vi på Jamaica. Jag är inte bara mamma, jag är tandläkare också. Jag har tillsammans med Vitamininstitutet i Schweiz tagit fram Zanzibar, den nya tandkrämen. Zanzibar, den enda fluxkondenserade tandkrämen som samtidigt inkapslar kariesstrukturen. Nu är du allt ledsen och kinkig. Men hade du tagit Zanzibar redan från början hade det inte varit några problem. Zanzibar påverkar aktivt din munhygien. Daniel, går du fortfarande hos den där tandläkaren? Nej, jag slutade efter det här. Alltså det... Han verkar ju helt totalgalen, det är en livsfarlig. Han filmade mig utan att jag visste om det för att ha i den här reklamfilmen. Jag tror han hade gett någon bedövning i huvudet eller någonting. Alltså. Du visste inte ens om det? Inte alls. Nej, men det är tur att du har bytt. Du har ju käkat upp all tårta. Vad håller du på med? Inte jag. Det är studioteamet och Marcus Bonner. Vad är Marcus Bonner? Vad är det? Min vandrande pinne. Det där är min vandrande pinne. Den heter Linda. Du kan döpa den till Linda. Det kan ju... Jakob eller någonting är bättre. Nu heter den faktiskt Linda. Nej. Ja, Kalle. Nu kommer Kalle. Hej. Hallå! Tjena. Tjena. Hej. God dag. Hur är det? Jo då, det är bra. Nu har ju lyset på vägen också. Så att jag hittar hit. Åh, tårta får man ta sig. Ja, det var ett tag. Visst. Ja, ta en bit. Ja. Hur går det? Oj. Med tv. Jo. Ja, det funkar väl. Mm. Ja. Du kanske kan hjälpa mig med det här sen. Jag håller på att fixa en cykel. Mm. Ja. Fast jag är mest nyfiken på den här grejen som du har. Ja, vet du vad det är? Det är mitt examenskort. Det är alltså komponenten elektrolytkondensatorer och Salmings gamla VM-gäng som jag på något sätt har kommit över. Men jag vet inte om jag vågar. Ja. Vänta, jag minns att det var något. Hur funkar den egentligen?
Ja, det är alltså matematikhjälmen, den är sannolikhetslärare. En gång räknade ut arean på vinkelzeppelinen. Liksom. Nej. Okej. Okay. Nu får ställa en lite svår räkneuppgift. Den tar... Kan det Pythagoras? Pythagoras, sant. Ja, visst. Det. Men jag... Ska jag börja nu? Ska jag fråga ett tal? Oj. Det är klurigt sådär. Okay. Vad som helst. Vad som helst. Helt sett höga siffror liksom. Exponenter. Ja. 5 plus 4. Men 3 plus 6. 7 plus... Ta det lugnt. Akta proppen. Om en propp går, då stannar alla kameror. Rör mig inte för tusan. Alltså. Oj. Den där får du inte ha. Den verkar jättefarlig. Jag måste förstöra den omedelbart. Oj, det var ju tråkigt. Här, jag är ju... Hur mycket klockan är? Jag tror att jag måste... Tog kammaren längre. Kalle, jag ordnar det här. Ja. Jag fixar. Jag är ledsen, alltså. Den har inte funkat förut. Du får justera den lite grann, tror jag. Ja. Den verkar inte... Du kunde inte ställa ett sånt tal. Jag körde bara ett vanligt. Kalle? Ja, kommer du nästa måndag? Ja, visst. Bra. Hej. Bra. Hej då. Vi hörs. Ja. Hej. Hej. Jens, vad skulle vi ha honom med från början? Ja, men han är arbetslös. Och det är jag också. Ja, vi får ju tänka. Du har ju cyklat och på lite grann. Han har ju bara såna här grejer, de där uppfinningarna, de där grejerna. Ja, okej. Inte. Du, ska vi köra den där filmen? Vilken? Ja, vi har en till film om cyklar. En till film om cyklar och hästar. Ja, kör. Bra TV presenterar en väldigt bra film. Ja, det är mitt bord. Gör du det? Nu kör vi. Käkade 1976. Samma macka. Samma smör i systemet. Fast 17 år senare. Du backar i. Jag fick nå hårt i magen. Oj! Det var... Nu fastnar jag. Det finns kustbevakning i Kvudra, vad gör här? Jag har ett sportcertifikat. Det finns ett snickeri där borta. Det är skolan. I skolan? Ibland är det modeller. Vad har en skola här? Det är... De är nakna. Dramatisches Institut. Dramatisches Institut på tyska.
Jag har läst tyska i 3 år och jag kan 2 glosor. Vad är det för några glosor? Jag kunde dra då och nu har jag glömt dem. Det var jävligt fint sagt, tycker jag. Ja, det är inte jag som har skrivit i repliken. Det är Ingmar Bergman. Var bor han? Nu vet jag inte. Han bodde någonstans förut och då visste jag inte heller var. Men det vet jag. Var då? Här, rakt under oss. På denna punkt. I katakomberna. Där. Det är inte sant. Ser du? Ingmar. Han springer över fältet. Vi kör efter. Kör efter. Ut på fältet. Kör nu. Kör efter. Klappa, C3. Ingmar. Hallå. Du är rökskadad. Ingmar, fly inte från oss, katrapp nu! Kom! Hallå! Det är vi! Det är bara vi! Sportfält, vad är det för jävla sport? Sporta och sporta! Jag är säker på att jag såg honom. Du såg honom också, eller hur? Jag kan inte vara tokig. Jag såg... Med stålskodda, klappande skor vandrade vi rakt in i 2000-talet. Vi är framme nu. Jag var tvungen att springa runt lite. Annars hade jag somnat under den här filmen. Snart kommer alltså, du inget ont om. Cykla, för jag är nästan färdig med faktiskt. Bra, jättebra. Ha, då kan jag cykla snart. Var hade du cykelkämpat? Just, den står där ute. Ja. Jag tar ut cykeln. Ja, gör det. Jag måste göra ordning lite grann i soffan här, för det är lite stökigt när man kallar mig. Oj. De här hade nästan glömt. Vad är det för någonting? Ja, de här manusen. Ja, får jag se. Det här är alltså vår tittartävling, som ni säkert vet. Ni har själva fått skicka in manus till filmer. Här är ett manus. Och det här är Kent och Roger. Vad står det? Esbjörnsson, tror jag. Kent och Roger Esbjörnsson har gjort en film. Esbjörnsson. Och det här var en bra film. Eller ett bra manus. Precis. Vi har gjort så att vi har
att vi har valt ut de allra bästa manusen, som de som Daniel tyckte var helt toppenbra alltså. De tittarna har fått göra sin egen drömfilm. Och Daniel har stött upp som skådespelare helt gratis. Ja. Tänka på, det kan vara lite svårt för de här killarna. Ja, det var ju lite klurigt för oss i början att få med kändisar i våra filmer. Ja, visst. Det var väldigt tufft. Ja, så vi utan någon kostnad har fått göra sin egen, helt egen film. Fast även om du vill ha betalt i början, Daniel. Nu, ja. Alltså skäms du inte lite grann? Lite jo, grann ändå för... lite. Ja. Okej. Okay. Men det gör ingenting. Vi kör de här filmerna. Tittarnas egna. Hörru, du, varför har du den här ruttna bildörren med dig för? Det är så jag ska kunna väva ner rutan om det blir för varmt. Men det finns ingen ruta inne i den. Det är tur att det är varmt då, för annars skulle det blåsa rakt in. Ja. Du, Daniel. De där killarna, de var verkligen pangduktiga alltså. En riktigt professionell att jobba tillsammans med. Ja visst. Du, alltså jag ser någon... Jag måste säga, jag ser någonting hos dem. Jag tror verkligen att det kan bli någonting av dem. Mm. De har gjort precis allting själva. Från manus till färdig produkt. Alltså. Mm. Det enda är att vi ställer upp och var med i filmerna. Men det, visst. Det klarar de galant. Alltså. Det kan bli någonting riktigt stort av dem. Spielberg, jag ska inte säga mer. Vad bra. Kolla här. Ja, bra. Kalla er sammare. Får jag ta den? Ja, visst. Den här behöver jag i nästa program. Ja, just det. Så är det. Ni som vill se Daniel banka och hamra i nästa program kan se oss nästa måndag. Samma tid, samma kanal. Ja, ni vet allt det där. Öppna kanalen nere. Då handlar det om växter. Men du ska inte banka på växterna, eller? Nej. Nej. Bra. Det är ingen fara. Jag tycker om växter. Mm, jag med. Ja, det är frågan om att du skulle börja tänka på refrängen. Det är väl dags för det. Ja. Det blir det. Tiden lider mot sitt slut. Ja. Jag släcker här så knyter jag mig. Ja, gör det. Ska jag släcka här? Ja, gör det. Ja, god natt då. God natt, Jens. Tack för ikväll. Ja, hej.